Vi ska prata om hjärnan som så många gånger för i det här programmet. Nu till någonting som är rätt kontroversiellt skulle jag vilja säga för många. Är det någon skillnad på en manlig och en kvinnlig hjärna? Och i så fall, vad spelar det för roll i det vanliga livet? Marcus Heilig, välkommen hit. Du är psykiater, stress- och beroendeforskare. Har skrivit en bok, Hon och han och hjärnan, som har väckt en del uppmärksamhet. Och Katarina Gospic, känd från det här programmet, hjärnforskare. Tyckte det var roligt också att du kom in och pratade om det här. Dessutom är ni olika kön, det är lite ännu mer spännande. Ja. Så frågan är då, är det skillnad? Ja och nej. Det beror på vilka funktioner vi tittar på. Det beror på hur frågan ställs. Det är inte så enkelt så att man kan ge ett svart eller vitt svar. Jag tror det första man får få bort är det här, just det kontroversiella runt det hela. Vad är det, skulle du säga, det kontroversiella? För det är ju ett... Ja, alltså folk får, det är ju väldigt många som får taggarna utåt innan man ens börjar prata. Jag har försökt begripa mig på vad här har vi alla år, vi kvinnor, kämpat oss äntligen till en position och så kommer det någon och säger. Och anledningen tror jag är att man gör ett grundläggande misstag som faktiskt har ett namn. Filosoferna kallar det naturalistiska misstaget. Så det är ju bra att veta hur naturen funkar. Bara för att den funkar på ett visst sätt så hoppar många till slutsatsen att, och då säger man att det är så vi vill att den ska funka. Så är det ju inte. Det är ju, människan är helt unik bland djuren. Vi har en förmåga att förändra våra livsbetingelser nästan hur som helst. Fast inte hur som helst. Lättast är det för oss att förändra dem om vi förstår oss på våra förutsättningar. Och folk hoppar från det här att säga att om de hör att någon berättar data som indikerar att det finns skillnader så antar man att personen samtidigt säger och det är bra att de skillnaderna finns och de ska vi bevara. Mm. Så är det ju inte. Vi måste komma förbi det. Mm. Vad säger du Katarina? För det här är ju kontroversiellt. Mm. Och i det tycker jag det ligger som om kvinnor tror att på något sätt att de hamnar i ett underläge i förhållande till männen eller hjärnan. Precis, och så behöver det inte alls vara. Och jag tror att det stora problemet man gör är att man som sagt lägger en värdering i det här som du är inne på. Mm. Så man säger på något sätt att ja, men då är kvinnor sämre. Jag tycker att man bara kan observera, som Marcus är inne på, hur ser det ut? Och sen så kan man börja liksom lägga en värdering eller bestämma hur vill vi att det ska vara och förändra det. Men jag tycker att det är viktigt också att komma ihåg att om vi till exempel tittar på en kvinnlig kropp och på en manlig kropp, då är det ju ingen som skulle motsätta sig och säga så här, nej men det finns ingen skillnad, för att vi ser skillnaden. Och egentligen så är ju faktiskt hjärnan också en del av kroppen, fast många liksom... frilägger den och tror att det är en egen enhet. Men på samma sätt då, som att det finns skillnader på kroppen, så finns det ju också skillnader i hjärnan, och det är så det är. Mäns hjärnor är i medeltal 10% större än kvinnors. Ja, det har vi ju vetat länge. Det är en sån här bit av trivia. Och jag tar upp det i boken bara för att ta död på det här att storlek på olika delar av hjärnan nödvändigtvis skulle betyda något. Elefanter har ännu större hjärnor. De är inte klokare än vi för det. Så att den där volymskillnaden är helt ointressant. Mm. Det som är intressant, och jag måste bara stanna till och säga, och det är roligt att höra Katarina säga det här, för att jag gör precis samma poäng i boken. Va? Hjärnan är en del av kroppen, den är den servo som kroppen har för att röra sig runt. Va? Och eftersom vi har olika kroppar, eftersom vi har utvecklat olika kroppar under evolutionen, så har vi behövt utveckla hjärnor som är specialiserade för att på bästa sätt driva de kropparna. Och det betyder att ett sätt som vi börjar skönja i forskningen nu, som hjälper oss att förstå hur hjärnor är organiserade, är ju att se på kopplingsschemat. Det kan vi studera med magnetkamerans hjälp. Och då kan vi se hur banorna går för att koppla ihop olika funktioner i hjärnan då. Och det där snarare än när det gäller storlek som man kan börja fundera på om det finns skillnader i mönster i medeltal mellan män och kvinnor. Nu är du naturvetare och kvinna, men ibland så används ju det här ganska mycket och ofta att killar är lättare för matte än tjejer. Mm. Och att det i så fall skulle bero på att vi har olika hjärnor. Vad säger du om en sån sak?
Ja, men precis. Och det kan absolut vara så om man ser det här på gruppnivå. Och där tycker jag också att det är viktigt att förstå forskningens principer. För att när man forskar, då jämför man liksom en grupp med en annan grupp. Och i det här fallet så handlar det ju då om att jämföra män med kvinnor. Men sen så hur det ligger till för just den här individen, om hur det ligger till för dig eller mig, där kan ju skillnaden också vara större inom gruppen. Så att du kanske har mycket lättare för matte än någon annan kvinna. Och att som sagt, den skillnaden kan vara mycket större än om man tar dig och jämför dig med en man. Då kanske ni är ganska lika. Och där man kanske ofta ser skillnaden, det är när man kommer ut till liksom extremiteterna. Alltså de här extrema människorna. Och där så finns det ju eventuellt fördelar för män som och hur ser de ut då? Marcus har beskrivit. Alltså det är intressant att vi kommer sitta här och nicka i takt. Mm. Men det är precis som du säger. Och, män tenderar som gruppmedelvärde att vara bättre på att manipulera grejer som rör sig i rymden, specialförmåga. Mm. Och det verkar hänga ihop med en bättre förmåga att läsa komplexa mattetal. Tjejer har ju en lika stor, om inte större, förmåga när det gäller verbala test och när det gäller test av komplexa samband. Det är ingen som blir upprörd när man säger det. Men då kan man säga att undervisningen ofta ligger då på kanske fel problemframställning om man tar matematik. För jag läste att om man ger kvinnor tal som är verbalt utvecklade mer i text, så löser de dem till och med ännu bättre. Mm. Absolut. Så det blir orättvist redan från början. Och det är det här som är så viktigt, som Marcus sa innan, att om vi förstår hur vi fungerar och bara observerar det, det är ju då vi kan börja göra någonting åt det, som att försöka balansera det då, hur vi presenterar de här mattetalen, om det ska vara mer i siffror eller text. Eller... Just det. Och det gäller ju, det är precis så, play to people's strengths, och då måste man ju veta vilka de är. Det finns en svensk kvinnlig forskare, lärde jag mig, hon heter Camilla Benbo, så hur kunde man veta att hon är svensk, men P1, alltså Camilla Persson Benbo, hon är världsauktoriteten på det här i USA. Och de började studera matematiskt specialbegåvade ungdomar, och då såg de att om de gick in med särskilda insatser som formulerade matteproblemen på ett sätt som tjejerna tyckte passade dem bättre, då kunde man få ner den här övervikten för killar rätt ordentligt. Inte hela vägen, men mer än halva vägen. Det som, absolut att vi måste förstå, men det illustrerar bara att vi måste förstå våra förutsättningar för att komma till vår rätt. Men den stora skillnaden i undervisningen är inte detta. För att man ska vara medveten om att tjejerna håller ändå på att ta över utbildningssystemet. Mm. Sverige var ett av de första länderna i världen där andelen tjejer bland de som tar universitetsexamen översteg andelen killar. Men det är en internationell trend. Det håller på att hända hela världen. Mm. En av de mest framträdande skillnaderna mellan killars och tjejers hjärnor är inte så att säga en ögonblicksbild, utan det är hur utvecklingen går. Killars framlober ligger ungefär 2 år efter i mognad i den här kritiska tiden, 13-15 år, när man ska sitta still i skolbänken och lägga en grund för livet. Så egentligen borde man ta hänsyn till att dela upp det åldersmässigt, det vet jag inte. Det är ett vackert exempel på att man får ta isär. Först är att konstatera, här finns en skillnad. Den skapar ett reellt jätteproblem. Det är därför killarna håller på att hamna efter. De kan inte sitta still i den här strukturlösa, röriga skolan vi har. Eftersom inte deras frontallober har mognat klart, va? Vad vi ska göra med den insikten, det kan man ju... jag är inte pedagogikexpert, men något behöver vi göra. Men Katarina, det är ju många som blir, framförallt kvinnor och feminister, upprörda över det här och menar att man och kvinna, det är bara sociala konstruktioner, det håller inte. Mm. Och då tänker jag också att vad vi också pratar väldigt mycket om är, hjärnan är ju inte statisk, utan den påverkas ju också väldigt mycket av yttre stimula. Precis. Så kan du förstå den här upprördheten att man gärna tenderar då till att kvinnor hamnar i ett underläge när man resonerar så här? Ja, alltså, och jag tror att det själv är också en konstruktion, att man liksom lägger de här värderingarna automatiskt på de här situationerna istället för att bara försöka
observera först och sen ta ställning till det. Sen tror jag också att det finns en grundläggande ibland önskan att alla ska vara precis likadana och alla ska ha precis samma förutsättningar och liksom allt ska vara lika. Men vi är ju inte det. På samma sätt som att någon kan vara lång och någon annan kan vara kort, så kanske någon är lite bättre på matte och någon är lite sämre, men då kanske man är bättre på läsning eller vad det är. Och jag tycker att det är viktigt att konstatera att livet är orättvist och biologin är orättvis. Och vi har ju förut också pratat om inlärning och att man kanske inte är bra eller dålig, utan man kanske lär sig saker snabbt eller långsamt. Och där har man ju också eller på sett olika sätt. Dessutom. Mm. Och då måste man ju liksom tänka så här att okej, om vi nu vet det här, om man har en viss typ av genetisk uppsättning, så är man lite långsammare, då kan man ju med den kunskapen faktiskt tänka så här: okej, för att jag nu ska komma till en bra nivå, då kanske jag måste ligga 3 timmar, medan du kanske bara behöver ligga 1 timme. Och då får man ju välja, vill jag göra det här, istället för att känna så här, gud vad dålig jag är när vi har läckt ner mycket tid. För att man inte vet om de här. Och nu, det här tar ju inte skolan hänsyn till. Nej. Nej. Och vad får det för konsekvenser? En konsekvens är att killarna halkar efter. Det var ju en sån konsekvens. Precis, och det ser man ju i läsning och om man pratar återigen andra kvaliteter, att man har svårt att sitta still och så kommer man efter av många olika saker. Och här tycker jag också att det är viktigt att förstå kontexten och förväntningar apropå hur miljön påverkar oss. För det vet man också, till exempel inom matematik, att om jag förväntar mig att du är duktig och att du ska prestera, då kan det höja din prestation. Medan om jag säger att du som grupp, man vet till exempel när man studerat asiater, där det finns en föreställning att asiater är bra på matte, då skulle det kunna sänka prestationen. För att om man då är asiat, då kan man känna så här, men gud, jag är inte så bra på matte, och kommer jag leva upp till det här? Så att genom också att lägga en föreställning på någon, så kan man sänka prestationen. Så att här handlar det ju verkligen om det här finliret, att man som pedagog måste känna till det här, så att man vet hur man lägger bra förväntningar på människor som ökar deras prestation, och när man inte ska göra det. Och sen det här också som du sa, att när man lär barn att hjärnan är dynamisk, så att man ska inte stå och säga så här att Malou, du är så duktig på matte för att du är så smart, för då tror du att du kan prestera utan att anstränga dig. Utan istället ska man säga till barn att wow, vad bra det gick på det här provet, för att nu har du ansträngt dig så mycket. För att då kommer de tänka så här, aha, om jag jobbar hårt, då kommer jag också prestera. Och det är den nyckeln som är väldigt viktig. Men det här väcker ju väldigt mycket känslor ändå. Det har ju du mött nu med din bok. Lite mindre än vad jag hade befarat. Du förväntar ännu mer. Läsarna är kanske klok. Alltså det är så här, tror jag. Det kan låta lite cyniskt. Jag tror att det finns ett fåtal extremt högljudda röster i samhällsdebatten där det här görs extremt kontroversiellt. Men kan du förstå att det beror på att det missbrukas också, den här typen av information? Att det används ibland som ett tillhugg. Jag fick ju själv höra när jag var ung att jag ville bli läkare, och så fick jag höra från en person jag såg upp med, det är ingen idé, för att du, det där med matte. Men, alltså, så att det, är liksom, det räcker ju nästan för att sänka någon. För det första så vill jag bara kommentera att läkare kräver inte extrem mattetalang. Nej, men den här personen gjorde ju personen den här bedömningen för att jag var en flicka. Så är det. Jag berättar i boken om en kollega som på sin examensdag av en ganska framstående akademisk doktor fick höra, vad ska du med din läkarexamen till, du som ändå snart ska gifta dig och vara hemma? Ja. Men det har ju ändrat sig drastiskt. Jag har en dotter som studerar medicin. De är fler tjejer än killar. Tjejerna, det finns mycket kvar att fixa. Man ska inte underskatta det. Men vi ser ju vart riktningen är på väg. Så att jag hör ju inte jättemånga säga att om det finns några skillnader, så ska vi använda dem för att fortsätta förtrycka kvinnor. Snarare hör jag människor som skapar ett olösligt dilemma genom att å ena sidan säga det får inte finnas några skillnader, för det kan vara besvärligt. Samtidigt som vi ser att till exempel i sjukvården, om vi behandlar alla lika, så tenderar det bli att vi behandlar dem som de alla vore en 70 kilos man. Och då kommer kvinnorna att få en behandling som inte passar deras förutsättningar. Kan du jämföra med du tar väl upp sömnmedel bland annat, va? Så det är inte mitt exempel. En av föregångspersonerna på det här området i USA har varit Larry Cahill på University of California, Irvine. Han tog upp det som ett av de första dramatiska exemplen, där man alltså feldoserat sömnmedel till tjejer därför att alla studierna var gjorda på killar. Och man bara automatiskt antog att det skulle funka lika. Det kommer ett
Ett annat klassiskt exempel är, som inte har med hjärnan att göra, men det är kvinnors hjärtinfarkter som missas för att man har en bild av hur det ska se ut och så applicerar man det på alla. Det som håller på att komma nu, som är väldigt intressant för mig som psykiater, det verkar som depression, eller det vi kallar depression, antagligen en helt annan sjukdom hos kvinnor och hos män och kommer att kräva olika behandling. Mm. Ignorerar vi skillnaderna så gör vi det på någons bekostnad. Mm. Så jag skrev boken för att jag kunde inte få ihop det i mitt huvud. Hur ska jag å ena sidan på ett schysst sätt kunna ta hänsyn till skillnader så att alla får den optimala behandling både i sjukvården och i livet som de behöver. Och samtidigt liksom nicka med när folk säger att nej, det får inte finnas några skillnader för det är förtryckande. Jag får inte ihop det. Men om man tittar på hjärnans yttre påverkan igen, som jag, för det är det här med miljö och biologi som jag har varit en ständig debatt. Då tänker jag, man hör idag talas om många får diagnoser till exempel. Mm. Och sen ibland visar det sig vara felaktigt. Ibland, jag har några exempel. Mm. Och då talar man ju ibland om att man inte tar hänsyn till att det här barnet hade gått igenom traumatisk skilsmässa till exempel. Mm. Och allting liksom rasade. Mm. Men den där diagnosen är väldigt svår att få bort, den ligger kvar. Mm. För det fanns ett behov av att sätta liksom, du är vad nu, Asperger eller du är si eller så. Mm. Alltså, men för vi påverkas ju väldigt mycket också i hjärnan av det yttre. Ja, och så är det verkligen. Och om man ska vända det här till något positivt så tycker jag också att det öppnar upp för möjligheterna att alla kan prestera. Det finns en bok som heter Peak, skriven av en svensk också, Eriksson. Och han, hur ska jag säga, har ju verkligen den åsikten att alla i stort sett nästan kan bli nästan vad som helst. Och det är väldigt positivt, för det blir också att det vi tränar blir vi bra på. Den principen gäller ju väldigt ofta. Och jag tycker inte att man ska vara så orolig över att vi är olika. Och jag tycker också att Marcus beskriver väldigt fint i sin bok att liksom 99% av våra liv och av vår mänskliga historia så har vi ju hela tiden jobbat för att överleva och att få barn. Det är ju det som är meningen med livet enligt biologin, och det är också därför de här skillnaderna har kommit till. Mm. Men sen nu när vi lever i en modern värld med all teknik och allt utvecklas jättesnabbt, då måste vi ju såklart börja förhålla oss till det här. Men det bästa sättet att kunna göra det och också att ge människor de bästa förutsättningarna, det är ju faktiskt att förstå hur vi fungerar. Mm. Både när det gäller kön och individ ska man ju inte glömma bort. Absolut. Heller. För där är också väldigt stora skillnader naturligtvis. Ja, mitt önskemål om titel på boken som jag inte fick för min underbara förläggare, det var Känn dig själv. Ja. Okej, tack för att ni kom hit. Och boken heter då inte Känn dig själv utan Hon och han och hjärnan. Tack båda två för att ni kom. Tack.